heter Amanda Häger och jag kommer från en ort som heter Södra Sandby som ligger utanför Lund. Ja, jag heter Andrea Olofsson och jag kommer från Öckerö. Jag såg det på Sweden Rocks Instagram och jag har aldrig varit på ett kollo där det har varit inriktat för rock innan. Jag tyckte det var kul och så här, få lära känna nya människor och lära sig spela med nya. Det här att det bara är för tjejer också, att tjejer får chansen att spela hårdrock. Och visa att tjejer vill, eller att det var ju många som sagt liksom, att det är, ja, det är populärt, eller liksom det är tjejer som spelar hårdrock. Det är inte bara killar. Jag har lärt mig mycket liksom, när vi har snackat och haft workshops. Vi har lärt oss mycket teori, men också att man kanske ska våga och inte hålla tillbaka. Nej, det blir mycket självförtroende också. Det håller man ju kvar som. Jag tycker workshopsen och att vi har fått lära känna så många nya personer har jag tyckt var jättekul. Att vi har fått så nya vänner på så kort tid. Det tycker jag verkligen. Ja. Att man ska söka. Ja, bara jag får en plats. Absolut. Det är jättekul om fler. Så här för reda på att det finns och vill prova. Det är svinkul. Verkligen.